Nya tåget tar starten, men sen kommer de jaga. Och här kommer det Mattias Jesusson. Som sagt, han tar starten, men sen är frågan. Det är två stycken björkar där bakom. Och då hoppas jag att han är pollenallergiker där framme, Jesusson. För nu kommer björken, och nu äter de upp pass. Och tyvärr så ställer han sig på tvären och i sin variant. Sedan är de långt, långt, långt ute. Och då blir han stående, säger Jesusson. Istället går upp i ledningen så är det...